Nu tänkte jag, nu ska jag ta en paus här från mitt serietittande. Jag måste tacka så mycket för alla tips ni gav mig om bra serier. Det var jättekul. Nu har jag i alla fall börjat titta på Pretty Little Liars. Svårt att uttala det där, tycker jag. För jag har ändå funderat på att se det länge, för alla pratar så gott om det. Så nu har jag sett det, fast tills jag fick tekniska problem. Det stod typ bara, får du verkligen se det här programmet i det här landet? Eller typ bara, vilket land är det egentligen i? Det stod något sånt där. Och jag bara, vad fan? Nu kliar jag på min näsa igen. Åh, som vanligt. Ja, nej men det stod bara, vad gör du? Du får inte se det här, typ. Och då är det tur, för jag, i somras, då hade jag också problem. Så då skrev jag till Viaplay, bara, hallå, alltså vart är Teen Mom? För Teen Mom försvann och jag typ fick panik och bara, alltså jag måste kolla om det här stämmer. Så då mejlade jag kundtjänsten där. Och sen fick jag svar, bara, hej Sandra, ja, typ, synd att det är sant, tyvärr, bara, synd att Teen Mom försvinner, bara, det är jättebra program, men och sen sa jag till honom, han bara, men du kan ju hålla utkik för det kanske kommer tillbaka. Jag bara, men alltså kan inte du adda mig på Snap och så skriver du typ när du kommer tillbaka? Och sen då svarade han aldrig. Men sen då någon gång här på höstkvisten så fick jag en Snap av någon okänd. Och då var det tydligen då via Playkillen och hans kompis. Så nu när jag hade tekniska problem då skickade man Snap, jag bara, alltså vad är det för fel? Han bara, starta om nätverket eller byt webbläsare. Så gjorde han en på skubbe, så vi har jättebra relation. Jag har verkligen first line support till Viaplay. Fast jag vet inte hur de ser ut eller vad de heter, men det är bra att veta. Jag känner mig aldrig rädd eller osäker. Det känns bara som att de ställer alltid upp för mig. Typ även alltså, skulle jag gå hem från klubben skulle jag säkert kunna snappa bara, hjälp, bli våldtagen, kom. De har säkert kommit. Fast jag tror de bor i södra Sverige någonstans. Alltså just det, nu bara blev jag på. Jag skulle berätta, nej jag skulle visa en haul. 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 Så, ja den här gången är det faktiskt en jävligt bra haul om jag får säga mitt. Jävligt exalterande. För jag har många nya, fina, bra grejer här, ska vi se. Kan bara faktiskt börja med att de här örhängena, de visade jag ju i min förra vlogg, om ni såg den. Sen fick jag även i namnsdagspresent så fick jag en rosa edition av min mamma och syster. Och jag tycker bara de här är så fina också, de här blir perfekta i sommaren. Sen har jag en ny toppliknande grej här jag köpte idag. Oj, pattarna på gång. Den är jättefin. En crop top, alltså blå, vit, lila. Blå, ja, det var de färgerna. Spets. Ja, bara så fin. Åh gud, det kliar på min armbåge. Nej, men det var verkligen, för jag hade ingenting att ha på mig idag. Jag bara, alltså shit, vad ska jag göra? Typ, I'm gonna die. Fuck me. Typ sådär, och så var jag jättesur. Men sen då gick jag in på H&M var det. Och så hittade jag den här fina. Så då vart jag jätteglad. Och så hade jag dessutom sån här bonusgrej, så jag bara, yes. Betalar typ ingenting. Kände jag. Yay! Oj, så jag är på så bushumör idag. Alltså, det är för att jag nu har varit tyst jättelänge. Jag har typ inte träffat någon, jag vet inte vart familjen är. Jag bara var helt ensam och all alone in this shit. Så nu tänkte jag, nu är jag äntligen här för att visa mina nya grejer. Så, hope you enjoy. Vi kör igång. Första grejen. Typ det bästa också. Tada! Naked 2. Naken nummer 2 från Urban Decay. Och alltså, för det var i veckan. Så fick man ett. Jag kollade av mailen på mobilen och så såg jag bara Kix. Jag brukar ändå alltid kolla vad Kix vill säga mig. För jag har sett att jag är någon sån här gold VIP member. Och det tror jag inte är bra, för då vet man att de måste läsa för mycket pengar där. Men sen då fick jag då ett mail, men jag tror alla fick det här mailet. Och då stod det Urban Decay till Sverige. Och jag bara, va? Alltså jag tänkte bara, ingen förvarning, ingenting. För annars kan det bruka vara bara, typ den 12 december 2017 kommer Urban Decay. Men nu var det bara, det här nu idag, det är bara beställa. Och jag bara, yay! Så klickade genast hem den här jäveln, för den jag vill ha så länge. Jag har trean, min syrra har ettan, så den har jag som provat på. Men då tänkte jag, alltså jag vill verkligen ha tvåan. Alltså verkligen. För när jag typ kollar på bilder så är det här ändå
den jag ville mest ha. Förut var jag mer inne på att jag skulle ha rosa färger typ. Så därför jag köpte tre, men nu bara nej, det var annorlunda. Och som vanligt då så följde med sån här. Det är fyra primerprover från Urban Decay. Och jag ser, jag tror inte jag har använt upp mina andra sån här. Så där kanske faktiskt jag borde prova någon gång. Men sen ser själva paletten ut så här. Och så öppnar man. Det här är the true fucking story of my life. Den här är fan bara underbar. Och alltså jag har provat den här nu 2 gånger. Och ja, alltså det kan ta fan vara den bästa jag har. Typ den här eller Lorac Pro. Eller Chocolate Bar. Det är de bästa paletterna. Ska ni köpa en palett, köp någon av dem. Nej men den här är bara helt jävla mega fantastiskt. Alla färger är så pigmenterade. Det är ingen jag har blivit besviken på. Inte en enda. För annars är det alltid i alla paletter är det någon som jag är lite besviken på. Men nej. Och här är verkligen alltså alla färger av de här känner jag att jag skulle använda. Alla. Alltså den här, den är fan perfekt. Det enda dåliga med den här, det är väl den här sugborsten. Den suger. Förstår man inte. Hate ju den här om ni har tänkt göra en dålig borste. Alltså antingen skit ni gör det eller så gör ni bra, känner jag. För den här alltså, nej. Det går inte blanda med alls. Så nej, den går bort. Men själva paletten, totally in love. Så sen då fortsatte jag på Urban Decay här. Alltså jag tänkte bara, det är lika bra att gå all fucking in. Så, next har vi Urban Decay Naked Illuminated. Då ska vi se, let's take a look. Och allt kommer ju bara att se de fina förpackningar. Det är därför jag har egentligen då kollat på allt. Men jag tänkte bara, nej, här är förpackningen. Så jag får se hur det ser ut. Den ser då ut så här. Ännu en gång, jävligt fin förpackning. Sen öppnar man. And there's a shimmer going on in there. Oh my god. Riktigt fin. Alltså det enda jag känner mig lite osäker på om jag ska vara totalt ärlig. Och det tycker jag det borde jag ju vara på den här YouTube-kanalen. Alltså nu kommer jag på att jag har inte tagit fram de här lamporna. Så hoppas ni har sett något. Så här ser det ut. Nu kanske ni ser bättre. Jo då. Kolla. Ja, men som sagt, ärligheten ska fram. Nej men hallå. Nu, gud skärpa, var borta jättelänge. Och sen då, ja just det. Nu har jag typ försökt säga det här 3 gånger, men enda jag vet om jag är lite osäker på det. Alltså det är både stora och små korn i den här. Och stora, alltså då menar jag fan i mig stora. Ska se om man kan få med den här swatchen. Ja, ni ser väl vart det är här. Men det var inte så lätt att se de här stora kornen jag snackade om. Eller? Ja, så det börjar känna mig lite som typ Sandra Cullen, ni vet. I Twilight, ifall jag går ut i ljuset så kanske det bara gnistrar jättemycket och alla bara she's a vampire! Fast med brun utan sol. Ja. Sen då följer med ett underlager här. Så då öppnar man och så får man en borste där. Så det var ju som bara fint helt enkelt. Inte för att jag tror att jag kommer använda den här borsten. För det är som så här grejer som följer med. Alltså jag känner bara spara pengar och ge till barn i Afrika. För ingen använd ändå borstar som följer med. Sad but true. Urban Decay här än en gång. Och det här är Long Lasting Spray. All Nighter Makeup Setting Spray. Och jag har hört så mycket bra om den här så jag kände bara, nej, den här måste jag prova. Och då ser den då, ska se här. Då ser den ut så här. Man skulle ju tro att det här typ är något i håret. Ser ut som det. Att man ska alltså spraya så här i ansiktet, det, alltså jag blir typ jätterädd när jag ska göra det här. Jag bara, vågar jag? Ska jag göra det? Jag gör det. Jag har redan gjort det idag men... Och det här ska då tydligen hjälpa det, sminket att sitta som fan. Så det återstår att se, alltså jag, första gången jag provade... Råkade jag he på linsen? Ja, första gången jag provade den, det var det igår och då märkte jag ingen märkbar skillnad. Men idag ska jag ut och klubba så då får vi se om det satt bra. Ja, jag köpte en... Jag är förvirrad. Jag köpte en ny Anastasia...
ögonbrynspenna och jag ville egentligen ha deras Brow Wiz. Men den var slut på Kicks här i min stad. Så då fick jag köpa deras Normal Brow Pen. Och jag frågade noga hon på Kicks, alltså inte för att vara dum mot hon på Kicks nu, men alltså jag kände bara, jag klarar det här bättre själv typ. Alltså men jag var som där för att fråga om hjälp, men hon var typ senil. Ursäkta för mig för det. Men sen jag försökte fråga bara, vad är skillnaden på den här och Browies? Och jag försökte flera gånger fråga bara, är det någon skillnad på formulan i den här? Hon bara, nej. Men det tyckte jag absolut, det var typ det första jag märkte. Så jag tycker inte alls den här var bra. Sad but true. Nej. Jag saknar Browies. Och nu är de här så dyra så nu kommer inte jag kunna ha några ögonbryn på länge. Sen var det då samma tant som, då frågade jag så här, jag bara jag skulle, för ni vet, jag har klagat så mycket på min eyeliner, jag har ju vattenlinjen, den från Isadora eller vad det var. Jo, det var det. Och då sa jag till henne, bara, alltså jag skulle behöva en ny eyeliner som har i vattenlinjen, men har du någon tips? Hon bara, vadå? Vattenlinjen? Så hon visste typ inte ens vad vattenlinjen var, jag bara, ja. Och sen då sa jag bara, ja men här, ögat. Då gick hon och visade mig en eyeliner med en, alltså en filt-tipp, alltså typ en sån här eyeliner som man ska ha uppe på ögat. Jag tänkte bara, are you fucking kidding me? Så då sa jag det typ till henne, jag bara, men alltså ska man inte ta den där på ögat? Men jag vet inte. Jag bara, typ såhär, jag bara, men har du inget annat tips? Och då gick hon direkt mot Chanel-hyllan. Jag tänkte bara, okej. I'm gonna be broke. Men sen tänkte jag bara, alltså hon kan ju inte veta vad hon snackar om. Så därför tänkte hon bara, Chanel, alltid ett säkert kort. Så då visade hon mig den här. Och jag bara, typ vad kostar den då? Hon bara, 240 kronor, det var inte så dyrt. Jag bara, oh my god. Ändå, alltså 240 spänn för en eyeliner. Det kände jag bara. Det man köper på H&M kostar typ 29 eller 19 kanske typ. Så jag bara 240 eller 19 bara. Men ska det sitta så kanske man måste slå till då. Och hon bara, ja, då följde den även med en pennvässare. Jag tänkte bara, okej, jag kan köpa en pennvässare på ÖB för 5 spänn. Men ska det vara så ska det. Ska se då, jag har inte ens sett den här pennvässaren se ut. Få ut ur fucking paketet. Ja, så här är då min Chanel-pennvässare. Jag har alltid drömt om en Chanel-väska, men det enda jag har råd med är en pennvässare. Ja. Yeah. Nej, men i alla fall. Och då själva pennan. Och det är bara en svart, sådär, som jag behövde. Och jag har provat den nu och jag måste säga att jag märkte genast skillnad mot för min Isadora. Alltså när jag tog på den här, det var fan, ja det var värt de 240 kronorna i alla fall, det var det. Så nu ska jag bara se hållbarheten här under kvällen och hoppas den håller bra, för annars så blir jag deprimerad. Så, jag stoppar ner den i sminkväskan så man kan bättra på under kvällen. Sen köpte jag även nytt lipsticki. Och det här har jag, det var det här jag visade någon gång, jag bara, åh det har tagit slut! Så jag var tvungen att köpa ett nytt. Och det är då deras Pure Sen med Z. Och det är det jag har på mig. Och det här är Lauren Curtis favorit, har hon sagt en gång. Det var typ därför jag köpte det första gången, för jag bara, okej, allt Lauren säger, det är lag. För hon är underbar kvinna i sina bästa år. Nej men det gillar jag verkligen jättemycket. Så slog till helt enkelt. Sen ska vi se, sen har jag faktiskt två då. Nej, vad fan snackar jag om? Två värmeskydd till håret. Först köpte jag det här. Det var rea på Kicks, de hade typ 20% på alla hårgrejer förra veckan. Och då köpte jag det här, Tony & Guy. Och jag kände bara, men det har man ju typ hört ska vara ett bra märke. Jag vet inte vart jag hade fått för mig det, för jag tycker typ inte det här var bra. Nej, jag fick typ konstigt hår. Och jag har jättekonstigt hår idag. Fucking my life. Sen fick jag då den här på min namnsdag.
av min mammas syster. Och den är från Gatsby. Gatsby. Svartskopf. Och det är deras nya Mindblowing Express Dry Styling Spray. Och den här skulle göra att det är snabbare att torka håret. Det är Heat Protection och så är det Detangling och Conditioning. Så jag tycker, den här tycker jag är skitbra. Den är mycket billigare också, så köp den här. Sen när jag köpte då den här toppen idag så köpte jag även ett litet lip balm. Jag hade det här hallon sen tidigare. Och sen kom jag ihåg att jag hade det i mina textbyxor, men alltså nu är det borta. Så jag köpte ett nytt och den här gången tog jag blueberry. Så jag undrar hur det här luktar. Lika bra att ha sig en snitt nu. Ja, verkligen god blueberry. Men det var egentligen det jag hade att visa här i min haul idag. Så hoppas ni tyckte det var kul att titta. Hejdå!